Hej allihopa, ny dag, nya tag. Essen kommer för gymmet, ska duscha och sånt också snart. Börjar vi laga en liten fisksoppa, tänker jag. Nu är det så här, nu vänder vi på steken. Här är fisksoppan jag håller på att koka upp och ska laga. Med torsk, broccoli, morötter, tomater, salt och lite peppar i. Hazelsoup, bishop, jag går inte att koka. This day, to lunch, perhaps to dinner, soon off. Have a very good day, ha en bra dag.